Välkomna till en ny video här på min kanal. Jag är tillbaka med Johannes. Fett nice. Fett nice som vanligt. Hungrig. Hungrig. Tack, tack. Vi ska göra mukbang igen. Det var populärt sist. Så att vi är tillbaka. Vi kör. Och vi har sushi nu också. Och så har vi McDonald's. Ja. Så att jag kommer tvinga dig smaka. Ja, visst. Aldrig i livet. Inte bra med sås. Då kommer jag aldrig någonsin smaka på. Nej, alltså aldrig. Nej. Vad fan, för det var ju den här jag verkligen ville att du skulle smaka på. De ser likadana ut. Men den är friterad. Den är friterad. Mm-hmm. Men de har förstört den, de har lagt sås på. Ja, fan, jag skulle bett dem inte lägga sås på. Men det är lugnt. Du kan äta den. Det är med till dig. Jag har aldrig testat sushi. Så att, okay, om jag torkar bort den då. Alltså, det är många tjejer som har försökt få mig att testa sushi. Men det, nej, jag tror inte det är nice alltså. Det är alltså råfisk. Alltså. Men det är jättemånga som tycker om det. Så att, ja, det kanske är för någon annan. Nej, alltså jag kommer inte äta det. Går det inte? Okej. Det finns inte chans. Fan. Jag är väldigt reserverad på vad jag äter. Så att säga. Ja, men den här kan jag smaka på. Fan. Vad händer nu? Alltså gud. Men det? Jag tror det var en nugget. Nej. Det är ju precis. Men det är gott också, eller? Ja. Jag äter inte det här då, men ja. Nice. Mm. Och vi har bett er på Instagram. Ställ frågor. Som vanligt. Uff, den var inte god du. Vilken? Chili cheese. Var den inte? Nej, var inte. Jag gillar chili cheese. Jag har smakat lite på en sån innan. Mm-hmm. Det gillar Men sushi är väldigt speciellt. Det är inte alla som gillar det. Men avokado kanske du gillar. Jag ska se här, jag har också fått lite frågor som man kan ta. Men ska vi ta dina först då? Eller? Ja, vi kan se. Alltså, det är lite för mycket här, vänta, jag är så jag kan ha mina armar, så. Mm. Let's move out. Jag tror såhär, vilka trekanter skulle ni vilja ha och med vilka? Om det står inte. Jag har en avlösning, så. Det är bara att rabbla upp tjejer nu då. Ja. Okej, jag frågar dig den då. Ska jag fråga? Nej, jag frågar dig. Okej. Om vi skulle ha en trekant med vem. Fick jag välja vem jag ville? Ja. Exakt, alltså såhär kändis och allting. Ja. Mm. Den är svår. Ja. Jag vet faktiskt inte, jag kommer inte på någon direkt som jag vill ha trekant med. Nej. Alla kanske tror att man är helt vild och galen. Mm. Men det är ingenting som jag kan tänka på nu. Jag vet vem, många snygga kändisar som... ska inte säga för mycket. Men ja. Mm. Nej, inget såhär speciellt kanske. Nej. Men jag hade inte bangat Mila Kunis faktiskt. Vem om, ja, nej, du vet inte. Nej. Nej, men om hon var med, det hade kanske spiced upp det ännu mer. Jaha, Nej, jag skojar. Jag vet inte. Det blir skitstel och sånt här. Ja. Ja, men jag kommer inte på någon heller. Okej, men jag frågar dig då. Vilken tjej hade du valt? Okej. Eller vadå? Vad tror du ska välja en kille eller vadå? Ja, det hände ju. Ja, visst. Nej. Ja, vilken tjej? Säg nu. Finns ingen tjej du bara såhär suktar efter? Nice. Gud. Men säg det. Jag fattar inte. Vad var det som var så roligt? Jag fattar inte. Jag blir helt svettig av det här. Oh, shit. Vi går vidare till nästa. Varför då? Du skämt. Du får ju säga att du skämtar nu. Jag skämtar inte. Fan, nej. Det här fish and nugget, eller är det? Chicken nugget. Det är chicken nugget. Vadå, smakade den fish? Nej, jag skojar bara. Det hade varit sjukt. Den har legat bredvid den, kanske. Okej, men den riktiga frågan nu var. Vilka tre saker skulle ni ta med till den RA? Alltså, du ska svara på den och jag ska svara på den. Det var kanske inte en tråkig fråga, men det var den första som såg jag. Alltså fan, hade man tagit med till en ödö? Ja. Shit. Alltså, oändligt med vatten kanske. Mm. Sen, jag vet inte. Ja, jag kanske, fan, ja. Jag kanske inte ska säga, skitsamma. Jag hoppar över den frågan. Det kommer bli ett svar ingen vill höra ändå. Vadå? Så tänk på det, vad jag hade velat ta med mig. Mm. Jag vet vad jag hade velat ta med. Vadå? Ja, jag vet också. Mille heller. Det blir ingen sak. Och det räknas som en sak. Ja, det är det. En värdig sak. Nej.
Okej, okay. Nej, nu kan jag faktiskt lämna hemma. Ja, det funkar faktiskt. Hon hade nog inte överlevt så länge där, hon som inte ens, hon som inte ens ätit sin egen mat liksom, så skulle hon äta loppor där. Jag vet inte, jag hade väl tagit med mig någonting, alltså som någon, för jag vet inte, jag antar att man inte får ta med sig en båt. Jo, du får ta med dig vad du vill. En båt är rätt smart faktiskt. Okej, ja, då tar jag en båt, en stor båt som klarar så här vågor och sånt så det inte dör ute på havet. Det ska klara vågor. Ja. Det finns många båtar som klarar vågor tror jag. Vad fan skötte du? Har ju något på mig, eller? Nej, men det är klart att det finns... Nej, det är klart att det finns många båtar som... Alla båtar klarar väl typ vågor. Men jag menar alltså någon som inte är... En stor, en jakt. Ja, alltså någon jag som... Jag sa fel. Ja, en jättestor båt. Ja. Nice. Som man överlever. Ja, men det var det. Och sen tagit med mig... Skitsamma, vi tog ett annat fråga. Ja, ta något annat, okej. Shit, det här blir bara helt flummigt. Ja, men du är så rolig. Ja, visst. Och bara visst hur rolig du är. Det är jättevarmt så vi har balkongdörren öppen här igen. Så är det, så är det. Så alla får höra på oss. Fuck, marry, kill. Prinsessan Madeleine, Sara Larsson eller Bianca Ingrossi. Okej, ja. Jag vet inte vem jag tror inte jag hade dödat någon. Nej, du hade inte varit så jag tror jag hoppade över det. Jag hade inte legat med Sara Larsson. Jag hade tagit Bianca och Mary, prinsessan Madeleine. De hade du gift dig, du hade dödat Sara Larsson? Nej, jag hade inte gjort någonting. Jag hade kollat på henne och bara, du får gå vidare liksom. Aha, alltså hon passerar. Hon är ändå nice. Men jag vill inte döda någon heller, men det går ut på att man ska döda någon. Det är ja, tyvärr Sara, då åker hon ju rätt ner i vattnet liksom. Okej. Okay. Så var det med men jag vet inte alltså, vem prinsessan Madeleine är. Nej. Men jag har ingen koll det, på henne så mycket. Jag har faktiskt inte heller jättestor koll, men det lät ju nice med prinsessan. Jo, men okej. Okay, kör så, om du vill referera mitt svar. Du får göra hur du vill, men jag gör så. Okej. Okay. Och sen... Alltså, skulle du kunna träffa... Men jag svarade aldrig klart. Ja, kör. Okej, då säger jag, fuck. Du börjar ju svara på min. Med Bianca Ingrosso. Va? Okay. Du gifte dig med Bianca Ingrosso. Jaha, du tänkte sitta och svara på egna frågor. Det här är ju till oss. Ja. Mm. Ja, men jag tänkte ta alltså, till dig också såklart. Alltså. Det är därför ja, men då är jag väl till oss. Ja. Ja, bra, ja. då är allting under kontroll. Jag trodde jag skulle svara, och sen att du skulle svara. Det var väl det vi gjorde, men... Okej, okay. all right. Förvirring. Jo, jag var klar. Okej, du får läsa upp någon fråga nu. Så, all right, all good. X på varandra. Den kan du svara på. Nej, du kan svara. Jag tror att du har ett ick. Alltså? Ja, kom igen. Vadå? Nej. Är det så? Mm. Bra, vad är din nick på mig då? Vi kan väl börja så. För jag är väl rätt speciell också. Jag är inte Guds bästa barn. Eller jag är ibland hans bästa barn. Men inte men det. Men jag kan inte säga min nick här. Varför då? What the fuck? Varför skulle du inte kunna säga det? Det låg ju rakt, visst. Nu kommer folk tro att det är något helt annat. Du får inte säga det. Drop it alltså. Okej då, du kommer ångra dig. Va? Allt, nej, säg det. Okej. Ja, det är att du... Asså, alltså, shit. Okej, säg. Hits me. Alltså, plockar upp en bajs. Min disktrasa. Alltså, fy fan. Jag hörde inte. Alltså, det var det äckligaste. Men fan, ta den disktrasa. Plockar upp bajs. Alltså, och sen äckligaste. Lägger tillbaka. Alltså, kom här, det var så här. Millie hade fucking bajsat på två olika ställen. Så jag tog i trasan på ett ställe och så tog jag sån här våtservett på ett annat ställe. Ja. Och sen så bara, jag har ADHD så jag började på ett ställe och avslutade på ett annat. Men jag hade tagit den största bajskålen i en trasa då. För jag tänkte, den ska ändå slängas. Då slänger man väl listrasan i papperskorgen? Ja, alltså jag tänkte jag skulle slänga, men det var så jävla äckligt. Så jag la den där under tiden. Ja, du la den där under tiden, ja. Och sen, alltså det roliga är att ja, alltså det som en december är jävligt roligt, alltså. Ja, för jag tänker så här, du brukar ju, det är ofta jag som använder disktrasan. Så den ligger i skon.
Och den ser liksom jätteblöt ut så här. Jag bara, men vad fan, jag tänkte jag skulle krama ut. Alltså det var så, och det var ett prank från mig. Alltså, där. Jag la bajskorven. Det var det inte, va? Det var det inte. Nej, det var det inte. Du kan inte ta äran ifrån det. Det var faktiskt inte det. Okej, det var bara självförvållat. Ja, det var alltså, mänskliga regeln liksom. Mm. Ja. Ja, jag skulle berätta hur du skulle göra. Jag skulle ta den, jag stod och gjorde kaffe till dig. Och så jag såg att det var så lågt, så jag skulle bara ta den och krama ur den och alltså hänga upp den så att jag hänger den på själva räcket i din sko. Och då bara kände jag liksom när jag tar tag i hur det bara liksom tränger in under mina naglar. Och det var helt så blött och så mjukt och kallt. Det var så jävla alltså. Och det var inte lite heller, så det var jättemycket. Jag fick över hela min naglar. Alltså det äckligaste jag varit med om, alltså, jag har fått skratta ihjäl mig. Alltså jag är på att fucking dö. Så när den dörren stod så skrek och, wow, jag fattar inte vad fan som hade hänt. Jag bara, shit alltså. Du skriker verkligen. Jag bara, kolla på dig så står du där. Vad har du gjort? Alltså, jag var jättenära på att klättra i ansiktet. Då hade jag gått härifrån, kan jag säga det. Alltså, då hade du fått min rumpa i ansiktet. Alltså. Nej, du hade fått live-versionen så. Mm. Nej, det hade bara gått. Ja. Okej, jag blir inte så jävla sugen på att käka mig nu. Nej, men... så att de var allting på den här mukbangen. Var det allt? Skojar du? Vi måste ju svara på någonting. Inte bara bajs och skit, eller? Ja, men vi är inte klart nu. Aha, så du är det klart då? Ja. All right. Nej, jag skojar. Ja, shit alltså, jag pallar inte skratta så mycket mer åt det. Jag har redan skrattat alltså hela dagen. Jag har suttit själv och skrattat också. Alltså så här, jag kommer så här på det så här, fnissat lite. Nej, nej, va? Har du? Ja. Okej. Ja, men det är kul den här fuck, marry, kill. Vi kan göra en video när folk får skriva vilka vi ska göra fuck, marry, kill på. Vet du vad? Jag har fuck-frågor alltså. Jag har så här idiotfrågor. Men ska jag ta det? Jag kan ta det rätt bra också. Faktiskt. Alltså ja. Det är många som undrar att det, alltså jo, jag kan ta det. Ja, alltså du får... Tycker inte du att Josefin är en dålig förebild för din dotter med tanke på OF? Alltså för det första, så min dotter, hon förstår ingenting än. Så sett, alltså vad man jobbar med och sånt. Sen är ju hennes mamma hennes förebild i första hand. Det är liksom, det är hennes mamma och jag är hennes pappa. Det är liksom mig hon ser upp till och hennes mamma som hon ser upp till. Sen när jag träffar är bara plus. Josefin har varit jättebra och snäll mot Alessia. Det var inte ens meningen att blanda in henne i våran relation, om man ska säga det så. Ja. När vi dejtade liksom och när vi träffades så ringde förskolan och Alicia var sjuk. Ja. Och då träffade hon Alicia första gången, för då var jag tvungen att men akut hämta henne liksom. Så jag hämtade henne och då var du kvar och liksom, det var bara ett naturligt möte. Så att det är ingenting som är planerat eller någonting sånt. Och ja, jag tycker OF inte är för barn. Så, självklart, alltså det är klart man inte kan säga så till barn. Så att den diskussionen kommer jag aldrig ha med min dotter. Hon kommer inte veta om det där. Alltså jag kommer ta avstånd från det när hon börjar växa upp. Ja, ja, alltså, nu känner man väl bara att man gör det här. Jag mår bra av att göra det här också. Det är inte så att jag mår dåligt av det. Men jag kommer göra det här ett litet tag. Ändå. Alltså, jag det hela livet. Det är ju inte någonting man hade planerat att hålla på med för alltid. Nej, och bara pressa den citronen tillräckligt och sen bara skita i det. Så, så är det med det. Men självklart OF är inget för förebilder. Eller, alltså vad säger man ens? Alltså, det är klart att fan inte min dotter ska ha OF som förebild. Jag är väldigt så hård. Amen. Ja, men sen kan det ju vara en annan sak. Att jag väljer att gå min egna väg och skita i vad folk tycker. Det är ju någonting jag tycker att alla ska göra. Ja, ja. Det där är jättefint av dig och bra också. Det är liksom bara... Man ska göra det man mår bra av. Och i mitt fall, det hade varit en sak också som jag mådde dåligt av det. Och nu skulle jag aldrig någonsin på något sätt, inte mina egna barn heller, lurera dem till att börja med något sånt här. Nej, jag kommer vara väldigt tydlig med att det inte är någonting jag kommer rekommendera, jag har gjort det. Exakt, det var en sak du kunde göra då i rätt läge för dig. Men det är liksom, det är inte rätt läge för någon annan. Nej, men precis. Så jag tycker inte det är något fel att du gör OF eller någonting heller. Vi mår ju bra till oss och det är okej, vad fan vi vill. Så att det gör så att jag kan vara pappaledig 100%, vara med min dotter 100% när jag väl har henne. Så att vi gör det bästa utav vad ni tror är så dåligt. Eller vad de tror med OF. Alltså att det är så, vad ska man säga? Ja, men
Ja, men dåligt för en eller vad heter det? Toxic. Ja, ja. Nej, men för mig, alltså, våran vi... del är det ju bra. Alltså för dig och mig. Ja, alltså vi tar inte ut något toxic från OF. Och det är inte så att jag... Ja, jag hatar den frågan faktiskt. Men jag kände att jag ville spara på den ändå. Alltså. Ja. Men jag blir lack varje gång jag ser en sån fråga. Men jag förstår dem 100% också. Ja. Ni som frågar sådana frågor. Alltså, det är klart att man förstår dem. Alltså, det är en konstig sak. Och det är tvärkonstigt, jag fattar. Ja. Men det är liksom inte för allt det gäller. Och jag tycker inte man kan döma en person heller från vad man jobbar med. Och sen är det inte så grovt som folk tror heller. De tror liksom att de största porrstjärnorna. Det är liksom lädersex hela tiden. Mm. Och det är inte riktigt så det är heller. Nej, men det... jag förstår att folk har fördomar. Ja. Så kör. Ja. Tycker du det var jobbig fråga? Nej. Nej, jag tycker det var bra. Jag tror det såg på dig som att du tyckte att det var jobbigt. Ja, nej, gud, inte alls. Jag tycker ändå du är cool i sådana lägen alltså. Ja, alltså. Du är ändå en tjej också, folk får ju inte glömma det. Du också är bara, men vad är du, 23 år? Ja. Alltså man kan inte riktigt bara kasta hur mycket skit som helst på någon liksom. Du, i mina ögon är du bara, alltså, ja men en liten tjej liksom. Det är inte så att jag ser det som värsta, ja men äcklet som håller på med OF, lalala. Nej. Ja, men så är det. Men det blir lite så, man vet inte riktigt vad man ska säga när man har det ämnet i munnen. Det är liksom så här, man vet inte riktigt vad man ska prata om. Det är, nej, det är men lite... det är ju så här, det är ju klart att jag inte, alltså det här är inte någonting som man alltså rekommenderar barn eller unga. Alltså, nej, så. Eller någon. Eller någon egentligen, för att jag hade kunnat vara 40 och höll på med det här och mått skitdåligt och handlat jättefel och i bara, det. Men nu har jag ju hamnat väldigt rätt i det och att jag mår ju väldigt bra av det här och jag tycker det är roligt och jag är en person som inte bryr mig om vad andra tycker. Ja. Så därför klickar det här yrket med mig. Ja. Sen har det varit en annan sak, alltså typ folk, jag kommer ihåg när jag tror jag var 15-16 så var det en modellagentur som hörde av sig till mig och bara, det var fake-agentur, men jag trodde att det var en riktig modellagentur. Och de bara, vi vill ha bild på dig. På hela kroppen. Mm. Och jag bara shit, alltså, du vet, jag är ändå 15. Så jag, bara, jag var ändå alltså, rätt stor för jag växte upp rätt fort. Men så här, de bara skickade bild på dina ben, på dina armar och på min kuk. Då, liksom. Så jag gjorde det liksom, jag tyckte det var asobekvämt. Och så skickade jag till den här personen då. Mm. Jag vet inte vad det var för person. Direkt efter så blockade han mig. Ah. Så han tog bara de här bilderna. Mm. Alltså jag mådde så jävla dåligt. Alltså jag mådde dåligt det så här länge. Jag tänkte så här, jag oroade mig över det som fan. Så jag tatuerade mig, alltså så här, en stor tiger över hela här. Sen Bon Appetit här, jag har liksom täckt över här. Så att om någon skulle visa de här nakenbilderna på mig så hade jag kunde säga att det inte var jag. För jag har tatueringar, fuck you. Alltså fattar du, inte för att jag inte är stolt över det jag har där nere. För det är de som följer mig på rätt ställe vet ju att jag är det. Ja. Men det är inte så att jag vill att hela allmänheten ska se mina familjejuveler. Inte. Och när man är i den åldern också. Nej. Alltså, det är sen, nej. Så att om ni alltså under 18 skickar inte ens en bild på alltså Snapchat, vad som helst. Det liksom kan gå åt helvete. Gud, alltså. Ja. Så verkligen. Jag gör inte det. Nej, det hände mig med att det var ett företag som skrev och ville då ha bilder för att jag skulle börja modella för dem. Så att jag och min kompis var typ 12 år och skulle stå i underkläder eller bikini och ta bilder och så skickade vi det. Och sen var det typ så att vi hör av oss om ni ska få. Jävlar. Och vi fattade ju efterhand att de var inte alls intresserade av att vi skulle modella. Nej. Att det var ju... Fy fan vad vidriga människor. Det är säkert, man tänker lite på det. Alltså jag i allmänhet gör aldrig det. Men det finns så sjuka människor. Alltså som kollar på ens content eller vad som helst. Men jag tänker inte så, men ibland får jag DM så här typ. När jag var på stranden, Malaysia eller vad som helst. Och bara, men för, visar inte du lite mycket? Jag bara, fucking, hon är ett barn, skojar du med mig eller? Bara, vem tänker än så? Jag tänker att det är så här bara sjuka människor. Ja, det är ju sjuka människor. Men, alltså, men de finns ju tyvärr. Hade någon som kommit nära min dotter i framtiden, då kommer jag få sitta in igen. Jag hade knäckt nackar alltså. Haha, jag hade gjort allt. Det hade varit liksom... Ja. Goodbye. Men ska du smaka på sushi nu eller? Jag tycker att... Okej, vad kan du smaka på en sån avokado? Då. Fuck. Vad är det runt den? Sjögräs, va? Eller något sånt. Nice. Och sen kan du ta tofu. Sjögräs är ändå så från... Så kan du smaka på. Sjögräs är ändå från alltså, naturen. Vill du ha en pinne? Jag känner inte att jag suktar efter en pinne, men jag kan ju ta faktiskt här. Ja. Jag vet inte, det kan smaka samma också. Det där är ju omelett. Omelett? Ja. What the fuck? Det är ägg och sen avokado. Det men alltså jag tycker du ska smaka på en sån... Så. Alltså med sås på, du tycker det fortfarande? Ja. Du förstår inte att det är helt omöjligt. Nej, jag kommer inte göra det. Förlåt, jag ska inte. Nej, alltså svaret kommer vara nej. Alltså den där såsen, den ser väldigt färgig ut. Det är nog inget för mig. Nej,
Nej, okay. Det är chicken yes. Oj, den landade på fötter. Ja, men det här är avokado och ris. Det här är det. Mm. Men det där har du smakat på innan. Avokado och ris. Det här, mm. Är det här sushi? Ja. Ja, men det är. Vegetarisk. Nice. Och så skörde du det klarna på. Okay. Alltså du är så fixad och du ser jättebra ut nu. Så sitter jag översta pösmannen. Liksom. Ja, men gud, så. Jag vill sminka dig. Du ska inte sminka mig. Jag skojar bara. Kolla vad hon håller på med alltså. Hon tror hon ska ta solpuder på mig liksom. Den här naturliga... Alltså det här är så svettigt. Är inte så varm? Nej. Okej då. Men det kanske är... Jag förstår. Det är mitt hår. Nej, men det är så. Alltså alltid tjej som sitter bredvid mig. Det blir så alltså naturligt. Så det har hänt mig flera gånger. Ja, du är så helt. Så typ i tv-intervjuer och allting. Alltså det är någonting. Jag vet inte vad det är. Jag tror är det seriös? Ja. Ja, alltså ofta, i såhär synk och sånt, alltså ja, det är såhär kameramän och sånt, de börjar alltså, ta av sig och ta sån här, vad heter det, när man har sån här solfjäder. Exakt, alla fick ju stå med sådana så fort jag kom liksom. Det var sjukt alltså. Gud, wow, vad sjukt. Som ett batteri nästan. Ja, jag fattar. Ja. Mm, berätta mer. Nej, det finns inte så mycket mer att säga. Det var... Nej, jag gillar bara. Oj, det är någon som har svarat mig så här. Brukar du gilla tjejs bilder och sen avgilla? Ja. Jag tror det. Ja, men det, jag brukar det. I speciella fall så gör jag faktiskt det. Oh my god. Ja. Fattar du, jag säger det att de har koll. Jag säger ju tjejer har koll. Mm. Fattar du vad nu vad jag säger? Menar? Ja. Ja, det var, kan vi snacka lite mer med det? Jo, vi kan undra. Alltså, jag kan säga att det var jag som bara lite åker. Ja, men du får inte name droppa eller någonting. Nej, själv inte. Nej. Ja. Ja, men det var lite... Lite sjukt, ja. Det var du som bad mig ta bort gillningen. Och sen när jag tog bort gillningen så... Ja, jag... Det är ingenting jag brukar be dig om, kan du säga. Nej. Du har inte bett mig... Men det har bara special occasion. Special occasion. Special occasion. Ja. Oj, var det en sån fråga? Alltså den kom nu, mitt när vi håller på så här. Oh my god, kul. Så kul. Alltså, ja. Jag brukar få såna här roliga frågor alltså. Folk utmanar mig verkligen i den här frågan. Jag kollade på första säsongen av Ex on the Beach och då var jag väldigt lugn och tillbakadragen då. Varför? Vem? Du? Jag. Alltså, ja, tycker inte du att jag är rätt lugn och tillbakadragen egentligen? Jo. Alltså jag är ju en rätt lugn, alltså, ja, jag är ju en lugn person kan man inte säga, men i såna här tillfällen när man filmar och sånt, då är man ju, jag säger inte att man inte är sig själv, men det blir en annan version av sig själv. Det är inte den här, alltså så här jag sitter i soffan och softar liksom. Nej. Så ja, första säsongen av Ex on the Beach var jag inte bekväm. Jag hade en tjej efter mig som var kär i mig som gjorde livet väldigt jobbigt för mig. Jag hade ett ex där hemma som jag var kär i, så att det var liksom, det var väldigt jobbigt för mig. Och ja, någon som har sett säsong 1 vet ju att det var mycket drama. Och jag var bara 18, vad var jag? Jag tror jag var 19 år första gången. Så jag kände mig som en liten pojk där bara liksom, jag pallade inte med drama i TV och allting, så att jag valde till slut och bara fuck det här. Jag fick tandverk här inne ute vid biståndstanden. Det var ju min biståndstand som fuckade med mig. Så att det blev så här, av spriten tror jag att det var. Det blev så här, vad ska man säga, upplåst här. Det var infekterat. Mm. Som fan, alltså jätteinfekterat. Ja, jag också haft så. Så det såg ut som en typ äpple här på sidan av mitt ansikte. Och de i produktionen sa bara, nej men det syns inte. Lalala. Men alltså varje morgon kollade jag mig i spegeln och bara såg hur äckligt det såg ut. Och alltså jag fick noll självförtroende av det. Det var nog därför jag var mer laid back. Alltså, när någonting är fel på mig. Alltså det är inte så att jag får värsta pondusen. Alltså jag var verkligen så här. Du vet hur jag är med utseende också. Jag är väldigt utseende fixerad på mig själv. Jag vill att det liksom ska vara som det är. Jag vill inte ha någon fucking finne. Jag vill inte. Alltså jag är väldigt så. Så att med den där det störde mig något otroligt. Alltså verkligen. Hade du så under hela tiden? Nej, jag fick så typ alltså, efter kanske bara en vecka in. Så att hade det så i 3 veckor typ kanske. Alltså det var inte nice. Och typ hon tjejen som jag var med, hon sa att hon inte ens märkte att hon inte syntes någonting. Men jag tror bara de var snälla alltså. Jag tror att jag såg att det syntes. Men man ser ofta det själv. Jo, men nu när du kollade i spegeln så såg jag ju liksom att det var tjockt på ena sidan. Ja. Och jag gillar, ja nej, faktiskt.
Jag har också haft så när min visdomshand gjorde ont. Ja, så blev jag så jättesvullen och sånt. Ja, hade du velat vara i TV då? Och bara, nej, alltså, nej, det hade jag absolut inte velat. Det är ingenting man vill liksom. Såg riktigt fjävligt ut, tyckte jag. Ja, det är inte så nice. No. Så jag ska berätta en annan äcklig sak. Mm. Nej, fuck it, jag skiter i det. Men, eller jo, jag kan berätta det. Det var så äckligt så att jag kunde trycka så här. Mm. Så kom det ut var i munnen här. Alltså det var därför jag bara, det räcker nu. Ja, oh så fort God. Jag gjorde så, då bara jag åker hem. Aldrig. Ja, fy fan. Åkte hem då? Ja. Mm. Åkte hem. Jag sa att det var för den här tjejen då. Mm. Att, eller jag fick typ göra någon sån här, ett avslut typ. Du vet, alltså jag stod så här, tacka gud, lalala. Bara gick ut så här, bara fuck det här. Så det var mycket, men ja, man kan se det klippet på YouTube. Mm. Det, ja, kan vi kolla på det då och se om ja, jag ser det. Säger han det. Ja, du kan inte ta ut ska jag ta upp den? Ja. Ja, man kan fortfarande se på det, för det var sjukt. 9 år sedan. Ej, det var 9 år sedan. Shit, jag var en liten kulting. Kolla. Men 9 år. Jag orkar inte med. Haha, helt dramatiskt. Så kommer hon för ett jobbig tjej alltså. Ja. Men hon är snäll säkert. Jag blev helt svettig nu. Ja, det är min tant som... Jag säger... Visste hon då? Ja, jag tycker verkligen det är skittråkigt att Johannes vill lämna. Alltså, vi fick ju ändå ett bond. Jag vill inte att han ska lämna. Jag fick ju känsla för henne också. Men samtidigt ska man inte vara här, inte känna att det är kul. Man ska inte vara här, att må dåligt och inte ha det roligt. Så nu har jag varit med 2 just nu. Ja. Säkert, 3. Hade jag varit, men du ser ju inte svullen ut. Hade jag varit själv idag så hade jag nog inte betett mig så. För jag gjorde det som det heller. Jag är ändå rätt snäll egentligen. Mm-hmm. Var du inte snäll där? Jo, jag var snäll med den efterhand. Men liksom när jag var full och sånt. Mm-hmm. Liksom, jag gick upp med andra tjejer. Jag var inte kär. Så jag tänkte att jag bara jag kommer kunna spåra lite. Så jag kysste Sara någon gång också. Och det var inte så populärt heller. Kolla på det klippet. Vi... Ja, men nu är det bara... Okay, vänta, vi kan spola fram till det hände. Kolla, nu när du gör mitt avslut. Det här är assjukt, alltså. Jag får typ gåshud för 9 år. Vissa stunder har varit det bästa jag gjort i mitt liv. Ja, kom igen nu. Ingen med puss och kram. Nu kan vi komma till det roliga. Där ser vi att jag är nöjd till fullen. Jag tycker inte det. Så, hej då. Ha, vad de ska smälla på. Ja, ah, shit. Det sög där. Det sög och säger så ledsen över att jag ska åka. Kolla nu mitt avslut här. Vilken jävla kropp jag hade där. Jag tycker jag är lite jättebra. Jag känner var snyggare med tatueringen alltså. Vadå, än att du har gjort mer nu? Nej, men jag tycker att det är svårare fint. Men jag gillar inte tatueringen. Kolla nu den här är typ. Ja, men. Ja, ja. Det var det. Shit, jag blev svettig alltså. Det var en bra fråga. Mm. Men ändå, det var länge sedan. 9 år sedan. Shit alltså. Jag har varit i gamet länge nu alltså. Ja, det har jag. Men tänk dig, det spelades ju in typ kanske 9 månader sedan. Mm. Eller, just det. Så att det var, jag var nog 20 eller 19 alltså. Okej, men det där kan ju ha varit nästan 10 år sedan. Ja, du var säkert 19. Ja, alltså 19 och ett halv, jag vet inte. Du måste ha varit 19, jo. För jag är ju precis 30. Mm, precis. Precis 30 också. Ja. Inte en dag över 30 hoppas jag. Jag vill vara 30. Nej, men några dagar efter. Nästa gång fyller jag 30 också. Ja, okej, absolut. Ja, jag blir 95 då. Eller vad heter det? Ja, så blir det. Den här är fett god. Alltså du gör de här jävligt bra alltså. Ja, är... i Slatte, de är som best, jag har gjort. Bäst i slott. Mm. Hey, vad är det som kommer på den? Det... Vad är det för något? Sugröret. Liksom. Läppstift. Ja, säkert. Vad fan trodde du? Jag tänkte du hade bara druckit med andra hållet. Du ser ut som det. Nej. Man kan göra så. Man håller på näsan och gör så. Okej. Hallå nu, innan vi avslutar den här videon. Yes. Så har jag lite grejer jag ska visa för dig. Ja. Jag har ju börjat shoppa idag. Ja. Lite sexleksaker och grejer. Så yes, jag vet. Ja, vill du se? Ja. Okay. Ja, det vill jag se. Mm. Ja, det här tycker jag är flippat alltså. Jag använder inte sexleksaker så folk vet. Jag har inte gjort det. Nej, men fan. Men det är lite kul ju, kanske. Ja, kanske men testa. Vi får göra det med. Några av dem. Några är väldigt utmanande. Ja, vi har ju lite videos på det också. Ja. Okej, de kommer här alltså. Nice. Mm-hmm. Så du får presentera dem. Ja, så att jag har varit i 3 olika butiker. Shit. För sexleksaker. Japp.
Jävlar, det är lite äckligt här. Du kan ju ta den trasan och torka lite här. Men kan inte bara ta papper så länge så att... Kan inte ta den trasan från igår bara? Nej! Fy fan, den är ju slängd. Jo men vad fan vi tar upp den är. Varför gör du rolig video? Du får ju visa den typ. Nej. Du kan, ja, absolut, du kan gå och plocka upp den. Fan, du bara så skrek. Ja, det var faktiskt ick. Men du har inte berättat ick på mig. Jag vet att du har ett ick på mig. Eller hade ett ick på mig. Va? Ska du berätta? Jag har en ick. Eller vill du inte berätta? Ja, jag kan berätta. Ja, men det var, först hade jag väl en ick att... att du sov med din hund. Och att hon fiser hela tiden. Alltså jag tyckte det var så jävla äckligt. Alltså det blev typ... Ja, i sanning så tyckte jag att det var väldigt, väldigt äckligt. Att, ja. Att sova med ett djur är väldigt nytt för mig. Och då tänkte jag så här... Ja, men hon är så jävla liten, det gör ingenting. Hon fucking fiser. Det är jävla mycket. Alltså det är så jävla äckligt egentligen. Ja. Så att, ja, det var en liten ick. Det var det. Det var en svår tröskel för mig. För att jag är väldigt... Får man säga att man är fräsch? Men du tycker att sånt är lite äckligt bara. Jag tycker sånt är... Ja. Ja, men så här, ja, ja. Jag gillar inte sånt. Precis. Bara. Alltså, ja. Du ser ju med maten och sånt. Jag vet. Alltså, det. Jag vet. Ja, ja, ja. Det är nog många som känner igen sig. Men ja, ja. Det är många som har sagt till mig också. Bara, hur kan du sova med jul? Men jag, alltså, jag tycker inte det är så... Alltså nu tycker jag inte det är konstigt. Nej. Så. Eller äckligt. Nej, men så. Alltså, jag hade ju aldrig tänkt att någon annan skulle sova i min säng. Så jag tänkte att jag och Millie kan ju få den i fred. Fisa, kommer du? Du ligger och fisar tillsammans, är det bra? Ja, men jag hade ändå inte tänkt att det... för jag tycker inte det är jobbigt. Och då tänkte jag liksom, då gör det ingenting att jag delar med mitt djur. Jag tycker det är helt otroligt att du inte tycker att det är jobbigt. För att det, ja, det luktar ju så jävla äckligt. Ja, det gör det ju. Alltså så. När hon fiser, ja. Men jag visste inte att hon fes så mycket när jag skaffade henne. Men du har ju sagt till mig att du har vaknat upp med hennes röv på ansiktet och att hon har fisit. Ja, det har hänt någon gång. Okej, men ja. Du förstår min ick då, va? Alltså shit, tänk att vakna upp till den alltså. Men du har ju inte en ick på mig nu liksom. Nej, inte nu. Men du i början typ fick väl en liten ick. Ja, det var det. Det var så ofräscht. Bara. Men sen, jag vet ja, men jag är ju väldigt fräsch. Men... Ja, du är väldigt fräsch. Det är en annan femma. Okay. Jag byter ju sängkläder hela tiden. Och... Ja, till och med igår. Ja. Så, ja, herregud, jag tycker inte så. Nu, ingen får tro det. Det var liksom, det var då. Mm. Men alla som känner mig, alla som har så här, alla tjejer jag har träffat innan vet ju liksom. Det kanske är lite speciellt på det där sättet. Alltså. Ja, du var liksom, men det är bra att du kom över. Ett av mina ex skrattade åt mig direkt när jag träffade dig och bara, bara, du hatar ju hundar. Sånt där, så var jag bara så här, ja. Ja, ja, men du fortsätter träffa mig i alla fall. Ja, så jag har det bra här. Ja, men jag tycker om att träffa dig. Jag tycker det är trevligt. Ja, då kan du lika gärna dra fram den här. Mm. Så att jag köpte den här. Nu är det bara kläder egentligen. Men en sån här tröja. Uff, jag kommer vara fett sexy den. Ja, jag tänkte det. Den nice. Mina tuttar kommer bara... Ja, den här får du nog på. Den här. Ja, okej. Okay. Hej, kameran blev överhettad. Som vanligt med min kamera. Den har ju lite problem. Men samtidigt så är den här kameran allra bäst att filma med. Så att ja, jag måste bara bli bättre på att tajma in när den blir överhettad. Att man inte är mitt uppe i någonting just då. Som jag varit nu. Men jag har varit hemma med Millie på dagis. Så att hon går runt här under bordet ifall ni hör någon som tassar. Så att nu inväntar vi bara Johannes. Och så ska jag visa vad jag har köpt. Den där ni ser. Ja. Det är born to be. Så det här är alltså typ en timme senare. Det är en timme senare. 45 minuter. Jag kan inte ljuga, jag har spelat på och krypa. Okej, det är inte 50 minuter sen då. Ja. Ja, realistiska. Ja. Okej, men whatever. Ni såg den här dressen, den här då. Det är typ en liten klänning eller tröja typ som är i nät. Jag vill se hur den ser ut på, så kommer jag lägga ut på min OF. Så det blir inte att jag ska sätta på mig den här och bara testa. Nej, men jag kan dock visa det här för dig. Vi kan köra en video till OF när jag visar dig när du betygsätter de här på mig sen. Ja, det kan vi. Det kan vi. Det låter bra. Mm. Okay. Betygsätta, det är roligt. Ja, för nästa grej. Ja. Alltså jag är så rädd för de här grejerna alltså. Nej, men det här är nu. Åh nej, den har tappat en diamant. Åh oh, nej. Ledsen lät. Jag skojar. Ja. Är det för... Det här är en body. Är det så one cuss mask? Nej. Nej, det är en body. Jävlar, den var liten du. Den var jävligt liten. Kommer du få på den? Ja, jag stretchar. Den är stretch. Ja, nice. Nice. Ja, ja. Jag får känna. Aha. Ändå nice. Jo, men det är kul om de lossnar så lätt alltså. Man rycker i den. Nej. Det är inte för att jag ska rycka i den, men...
Nej, det var ju en som... Förhoppningsvis var det bara fuck en. It, men den ser bra ut i alla fall. Och nu kommer jag inte ihåg vad butiken hette, men jag kan skriva namnet på butiken här. Men det var inte den jag köpte där, utan jag köpte även ett par strumpor där det stod fuck you på. Och de här lyser i mörkret också. Fan vad nice. Så om någon spanar in dig så här så ser de så. Exakt. Nice. Så då, ja, strumporna kostade 129 kronor. Den glittriga bod... Jag vet inte vad de... För ett par strumpor jag hade aldrig köpt. Jag vet inte vad de andra grejerna kostar, men jag kan skriva på stjärna. Eller jo, för när det är såna feta. Men ja. Du ska se mina jävla strumpor. Fem för... Jag vet inte fan vad de kostar. Skitstrumpor alltså. Jag kör ju bara massa såna pack. Ja. Som alla andra. Precis, kul. Sen har... Okej, det här är jättekul. Vi kan börja med Kino, var jag på. Ja. Min ja. Jävla arbetsplats. Har du jobbat där? Ja. Va? Jag har ju sagt det. När jag strippade. Ja, är det en kul du köpte det där för? Ja, det är... De har en kopp i de har en, ja, exakt. Jaha, shit. En giftshop det är bra. På vägen. Ja, nej, ja, ja, typ. Shit. Alltså, det är en butik, sen går man ner för en trappa och så har man sitt klubb där. Fan, jag vill gå dit en gång ju. Det här hade varit kul. Ja, vi gör det. Ja, det här hade varit kul. Ja. Riktigt, men jag hade ju... Ja, det gör vi. Eller jag gick ju typ nian sist jag var på strippklubb. Nej, jag har varit men på några, men inte så här suttit till mig, liksom. Helvete, jag hade velat gå dit, men jag hade velat, alltså, typ gå ner med dig på ett privatrum. Va? Varför då? Är det så här, man sex i ett privatrum? Nej, det får man inte ha. Inte? Nej, det får man inte ha. Du tror inte folk har det? Jo, antagligen, men inte för jag vet på Kino i alla fall. Där tror jag inte, eller jag vet inte, för jag var aldrig nere i de rummen. Men det jag menar var bara att det är synd, det kostar 14 000 typ att gå ner i ett sånt rum. Ja, du tror så om det kostar 14 000 att gå ner, du tror inte killen förväntar sig att han kommer ligga. Jag är inte så. Säker? Alltså jag är inte så, men jag lämnar så här sliskiga killar som lägger upp, alltså 14 000, det är klart att förvänta sig det. Ja, det är liksom bara äckligt. Det var ju en kille som frågade om han ville betala det, om han fick slicka mig. Ja, men jag ser ju det är ju liksom inte för att sitta där och kolla på varandra. Men jag sa nej till honom och sen tog vakterna och skickade ut honom för att han fick inte prata med mig. Det är ändå bra. Det är ändå bra. Alltså, jag kan tänka mig att det är mycket så här sliskiga äckel. Som, alltså sådana killar som vill betala sig till det, alltså liksom IRL, jag tycker inte det. Nej. Nej, jag tänder inte på sånt. Nej. Det är liksom nej, inte my cup of tea. Ja, men okej, okay, redo. Då har vi. Det här är... Lingerie Play. Det är en vibrator som man lägger i trosan. Ja, och då är det så att man lägger den i trosan och sen har den en magnet, så man sätter en magnet på utsidan så att den liksom sitter fast i trosan. Ja. Så kan man ha den i trosan. Och så kan, ja, så har du den. Ja, en sån. Ja, men jag har haft en sån någon gång. Okej, vad kul. Fast det är inte samma, alltså den här ser mer high-tech ut. Det var kanske för typ, vad är det? 8 år sedan. Aha, okej, ja, men den här kan vi testa sen. Ja. Den här kostar 1290. Oj, jävlar, för en sån. Ja, nice. Okay. Då måste den fan vara bra alltså. Nästa grej har vi en vibrerande buttplug. Åh, herregud, alltså det är så jävla sjuka grejer. Ja, den här kostar 599 kronor. Alltså en vibrerande buttplug. Ja, det är liksom ingenting jag hade gått och kollat på alltså. Nej, men den kan vi också testa sen. Vi filmar ju såklart också när vi gör det här. Ah, shit, det här är helt nytt för mig alltså. Jag blir ett buttplug och grejer alltså. Och vi fick med leksaksrengöring och glidmedel också. Ja, vad kostar det? De vill att det ska hända action alltså. Ja. De är liksom för action. Mm-hmm. Nice. Det är ändå sjukt, ja, men det är trevligt. Ja, nu har vi sista stället då. Sista det här, stället, ska vi gå? Jag kommer inte heller ihåg vad det här heter. Jag kan skriva upp skärmen. Där har vi har köpt en piska. Ett ordentligt risbär. Jag tänkte ha med till ridskolan. Va? Nej, jävlar vad den, men, har du den tänkt är helt fint. Alltså, ja. Du får komma ihåg att jag är största sadisten. Så här, sms att dig snälla köp den största. Du skulle se vilka vidriga piskor det fanns där. Det fanns liksom som var i trä. Alltså det var helt sjuka piskor och grejer i den butiken. Men folk tände ju på sånt. Det här var den minst, alltså den minst, den typ snällaste som fanns. Ja, men du, för jag har ju ingen sån här... Jag har ju bara jättedåliga, tråkiga. Så jag tänkte den här ändå lite... Men det här gör ju säkert ont. Det är liksom... Men då, folk kanske gillar det. Ja. Det är så. Hur skojar du? Ja, alltså, du jag har inte riktigt kommit... Ja. Ja. Jag har inte besökt de platserna riktigt än. Nej. Ja. Nej, men jag kan ta med dig dit. Nej, du vet inte. Du ska alltså... Okej, men nu kommer det sista. Ja. Och... Det är den här, det är, du kanske ser vad det är.
Det ingår massa grejer här också. Men i alla fall, jag köpte den för att jag vill ha själva kudden egentligen. Fan vad nice. Men, den där verkar ju fet alltså. Ja, uff. Visst. Yes. Så det... Jag lägger, brukar ofta lägga en kudde under alltså. Så att... Shit, det är nice alltså. Ja. Ja, men är det inte lika mycket? Jo, men det blir nog bara bra. Jag menar om det blir obekvämt, men den är mjuk så blir det bra. Så att jag tror att den här kan vara bra. Och den har jag även som man kan sätta fast armar. Och där ingår piska i den med. Ja, det var därför. För på bilden där håller han en piska. Jag tycker det bara att det är roligt. Jaha. Ja, men det ingår. Han är helt redo liksom. Det ingår. Han har stoppat in den och håller piskan i handen. Ja. Han vill ju båda på en gång. Mm. Så att den här kostade 599 kronor. Piskan var 30% rabatt på, men den har kostat 299 kronor. Det rabatterar ut och piskar något. Kolla, så man måste ju få en rätt sjuk ögonkontakt när man köper såna här grejer. Så, det var det. Och det var då allting för den här lilla mukbang. Det blev ingen vanlig mukbang det här, utan... Det blev lite allt möjligt alltså. Allt möjligt. Det här var speciellt. Mm. Men jag hoppas att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon i alla fall. Ja, ja. Ja, jättekul att du var här igen. Ja, tack, tack. Ja, kommentera tack vad ni vill, kommentera vad ni vill se oss göra mer för videos. Let's go, kolla här. Okej. Yes, snyggt. Så, ha för det här så bra. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Glöm inte det. Snärs vi.